Ja, som ni ser i bilden bakom mig så är det väl en 5-6 polisbilar kvar, en 4-5 räddningsbilar, en stor kranbil fortfarande från räddningstjänsten. Inledningsvis var det ju ännu fler ambulanser och polisbilar här. Så att det är en stor insats och det är ju många människor som har evakuerats. Och eftersom branden, det här är ett gammalt hus där det finns mycket material som där branden kan sprida sig och som utvecklar mycket rök. Så det är en stor och komplicerad insats. Och hur kan du berätta lite mer om hur det ser ut just på den här vägen, Sveavägen här då? För det ligger en hel del butiker också i botten på de här husen, vad jag förstår. Ja, så är det ju. Och som jag nämnde så pratade jag med en man som har en blomsterbutik här som hade bunkrat upp första advent och hade väl räknat med en ordentlig tillströmning av kunder. Så han var lite smått desperat här över att befinna sig precis innanför polisavspärrningarna. Annars är trafiksituationen förhållandevis lugn. Det är ju söndag. Det hade varit helt annorlunda än vanlig arbetsdag förstås. Men det verkar som att man kan leda om trafiken några kvarter runt den här platsen utan några större problem. Och hur länge beräknar man med då att den här insatsen kommer pågå? Som jag tolkar räddningsledaren så lär det nog ta lite tid att släcka branden. Det handlar nog om ett antal timmar. Men säkerhetsavståndet kan väl minska vart efter. Och som jag nämnde nyss så sa den här ägaren till blomsterbutiken att polisen hade sagt till honom 1-2 timmar. Och det var väl kanske 15 minuter sedan ungefär som han sa det.